till dem. Då. Välkommen Sven. Ja, tack. Då ska vi köra igång då, så ska vi prata lite om arkitektur. Eller arkitektur, ja. Det säger man. jo, men som jag nämnde innan, vi pratade lite om ditt jobb. Mm. Då kan du berätta lite om vad du heter och vad du gör och lite om dina uppgifter på Gislaveds kommun. Jajamän. Sven Hedlund heter jag, är stadsarkitekt i Gislaveds kommun. Jag har varit det nu, inne på mitt 9:e år faktiskt här i organisationen kommunen. Jag flyttade hit faktiskt till kommunen för 2,5 år sedan, så att jag bor i Gislaveds kommun numera. Och som stadsarkitekt så är jag liksom inblandad i egentligen allting som har med stadsbyggnadsfrågor att göra. Jag är anställd på en enhet, bygg- och planenheten, som, eller en förvaltning ska jag säga, bygg- och miljöförvaltningen, där vi ju jobbar med frågor som rör bland annat detaljplanering. Så det ansvarar jag för, framställan av detaljplaner i kommunen då. Och sen också är jag inblandad i frågan när företag vill göra någonting, utvecklas, förändras eller hitta ny mark, så är jag inblandad i det också. Mm. Så att jag är med på många delar av det som då rör planeringen av våran miljö, kan vi säga. Men du är ju ursprungligen från Borås, om jag fattar det rätt, va? Ja, jag är en av alla boråsare som jag har hittat hit till Gislaved. Jag började här 2012 som bygglovchef, planchef och stadsarkitekt. Mm. Egentligen tre tjänster igen, kan vi säga då. Sen några år tillbaka så är den tjänsten renodlad, så nu är jag renodlad stadsarkitekt då. Jag tyckte både jobbet och kommunen som plats betraktat är så spännande och intressant, så att för 2,5 år sedan valde jag att flytta hit och flytta tillsammans med min dåande särbo, som numera är min sambo och min fästmö. Så vi bor centralt i Gislaved idag. Så det var det jobbet som fick dig att flytta till Gislaved, eller var det också kärleken? Ja, så det var en kombination av jobb och kärlek, ska jag vilja påstå, som det brukar vara. Sen det är klart att hade Gislaved varit en tråkig, ointressant plats, så kanske man har valt en annan lokalisering för boendet då. Men jag tycker faktiskt Gislaved som tätort, Gislaved, och sen som kommun med omgivande landskap och sjöar och skogar och allt vad det är, lockar mig. Och jag och min sambo rör sig ofta ute i skog och mark och utforskar kommunen. Det finns jättemycket fint att se, inte bara i kommunen utan i landskapet runt om egentligen. Då. Så här gissar vi sedan mycket att skapa och bygga? Och ja, jag tänker att här finns ju ett fantastiskt näringsliv. Näringslivet är ju den drivkraft som får kommunen att röra sig framåt. Mm. Väldigt mycket. Vi är beroende av att ha företag som mår bra, som fungerar väl, som har plats att utvecklas på. Det är en förutsättning för att ha det goda livet i Gislaved egentligen. Mm. För man behöver ju ha några saker för att må bra. Man behöver ha folk omkring sig som man kan tycka om och älska. Man behöver ha en plats att bo på som man trivs med. Mm. Och man behöver ha någonstans att få sin inkomst helt enkelt. Mm. Så att de här olika delarna i livet blir meningsfulla helt enkelt. Mm. Och då uppfattar jag att det har man goda möjligheter här i Gislaved att få då. Mm. Har arkitektur alltid varit ett intresse i ditt liv, eller sen du var liten, eller när började du med den här? Jag har ju jobbat med de här frågorna i 30 år, och redan i min ungdom så har jag alltid gillat att uttrycka mig framförallt i bild. Jag har varit och är väl hyfsat skarp på att rita och teckna. Så det har varit min framgångsfaktor som konsult, och att jag har kunnat visualisera och illustrera det här som är tänkt att byggas då. Och jag har ju tränat på det och utbildat mig på den tiden man handritade. Så jag kan ju då använda papper och penna. Arkitekter idag som kommer ut, så de är superduktiga allihopa. Men de har kanske inte den förmågan, utan man jobbar mer digitalt idag. Så att mitt intresse kommer egentligen från ungdomen, att jag gillar att illustrera och visualisera. Mm. Och sen blev det att jag utbildade mig till arkitekt. Och sen har jag sedan början av 90-talet då jobbat som konsult under hela 90-talet som egenföretagare.
under 00-talet och nu då under 10-talet kan man säga jobbat som kommunal tjänsteperson. Så att jag har i hela min yrkeskarriär varit omringad av byggnader och tankar kring detta. Mm. Vad är det som krävs för att komma in i skolan då som arkitekt? Vad är det viktigaste man ska tänka på? Jag tänker att som arkitekt behöver man ha ett antal egenskaper. Och det kan man ju träna sig till naturligtvis. Man behöver ha ett visst mått av så att säga, rumsligt tänkande. Man behöver ha förmåga att förstå hur det du gör på en ritning i en liten skala, 1 på 100 säger vi, hur det blir i din tanke när jag visar den för dig som kund. Och sen hur den faktiskt blir när jag väl bygger det. Så jag förstår den relationen mellan skissen, idén, kunna kommunicera den och sen kunna förstå hur det ser ut när den blir verklig så att säga. Så det är ju sånt man kan träna upp naturligtvis. Sen behöver man ju ha ett så att säga, ganska djupt intresse för stadsbyggnad och för samhället i stort. Det finns många arkitekter som utbildar sig och blir till experter på att rita sjukhus och ja, vad det nu är, industrier. Själv är jag en god generalist. Jag är kan lite om väldigt mycket. Mm-hmm. Så jag har få ämnen som jag liksom är väldigt djup och spetsig i min kunskap. Jag har en ganska bred kunskap skulle jag vilja påstå. Så att det tänker jag kan vara gott. En god egenskap om man jobbar som jag gör som stadsarkitekt. Då. Att man har den stora bilden ganska klar för sig. Mm. Har du någonsin jobbat inom den privata sektorn? Ja, amen. 90-talet så började jag på ett företag som heter FFNS, ett då Sveriges största arkitektföretag på den lilla lokala filialen i Borås. Det blev sedermera Sweco, den stora internationella koncernen som Sweco är idag. Så där jobbade jag, för att förenkla det så jobbade jag under hela 90-talet kan man säga. Och sen 2000 så startade jag ihop med två andra ett eget företag i Borås, jobbade med det i 11 år. Och då av olika orsaker, saker som hände i livet och en lust av att söka mig nya vägar så sökte jag mig till att jobba som stadsarkitekt då. Okay. Så jag har egentligen 20 år som privat, först som anställd i 9-10 år och sen som egenförare, företagare i 10-11 år ungefär. Och detta var ju i Borås som du jobbat i? Borås och Göteborg har jag varit då. Kan du säga något byggnad som du har varit involverad och ritat? Eller? Ja, jag fick faktiskt, för att skryta lite då, så fick jag Borås stadsbyggnadspris 2012. Eller det företaget som jag hade då som ansvarig arkitekt var jag för studentbostäder centralt i Borås kvarteret Bifrost. 2012 fick det huset, byggnaden då, stadsbyggnadspriset. Och sen har jag ritat bostäder i Borås, ett antal kvarter. Så. Sen har väl det mesta jag har gjort, så är det faktiskt när man jobbar som praktiserande arkitekt. Det mesta hamnar i det runda arkivet på golvet, nämligen i papperskorgen. För man jobbar väldigt mycket med idéer. Men under åren som jag har varit verksam så har jag ju både bidragit då i de tidiga åren med att jag hjälpte till i större projekt. Jag var inte ansvarig för dem. Sen hann jag då under de här åren i Borås också vara ansvarig för ett antal större projekt och bostadsprojekt. Och ja, lite allt möjligt så. Jag har ju inte ritat någonting här i Gislaved. Det är ju inte min uppgift som stadsarkitekt att göra något. Men som konsult hann jag med ett antal, som jag tycker, fina projekt då. Bland annat regementsområdet i Borås också, ICA-bankens tillbyggnad och lite skolor och lite bostäder inom det området. Mm. Sen har jag jobbat mycket med visioner, alltså tidiga idéskisser som har legat till grund för sen när andra ritar så att säga, de färdiga husen. När du jobbade med detta, då, vad fick du de här inspirationerna ifrån? Var det från när du var ute i skogen eller kanske från resa? Eller, vad får du de här inspirationerna att bygga? Eller? Ja, man influeras ju allt från att man sitter och bläddrar i magasin. Då på den tiden så fanns ju inte de sociala medierna på det sättet. Den digitala tekniken fanns ju inte där på 90 och kanske ens 00-talet. Jo, då fanns det i och för sig. Utan då satt man och bläddrade i arkitekturmagasin. Inspireras av det, naturligtvis resor och titta på och göra studiebesök på andra platser, helt enkelt inspireras av
byggnader som finns i vår omvärld. Mm. Sen är det ju ett idogt slit, ska jag vilja påstå. Man tillbringar ju, jag tillbringar ju 40 timmar i veckan vid mitt ritbord och slet och ritade. Det var ju mitt jobb. Det var också en av orsakerna till att jag sen kände att jag vill göra någonting annat än att liksom sitta i mitt rum vid mitt ritbord och producera skisser, ritningar och så vidare. Mm. Det försökte jag mig ut till då, andra uppdrag. Du, fanns det, för du, jag kan tänka mig, du har rest mycket då. Var det något byggnad som du tänkte, wow, den här var den häftiga jag har sett, eller du blev väldigt imponerad? Finns det någon, ja, någonstans där ute som... Det gör det absolut. Jag har varit i New York för inte alls för många år sedan, 2016. Och jag har varit i Los Angeles också och tittat på arkitektur då. Vi gjorde en studieresa dit 2003. Då var vi i San Francisco, Los Angeles och Las Vegas då. Också en av mina favoritstäder är Amsterdam. Jag älskar de gamla kvarteren i Amsterdam. Hur byggnaderna möter kanalerna. Men också hur man bygger i Holland när man bygger nya kåkar. Vi gjorde faktiskt en resa dit, det måste ha varit hösten 2019, på enheten. Privat basis, ett gäng som kände för att inspireras lite av omvärlden. Mm. Då var vi några stycken som åkte till Amsterdam och gick runt där i 3-4 dagar. Det är en av mina absoluta favoritställen för att liksom finna ro, få inspiration och må bra helt enkelt. Ja, men Amsterdam är en jättefin stad. Vi har varit i Amsterdam, de som sitter där borta med. Men jag tänkte, det är ju de här byggnaderna, de är väldigt snedda. När man ser de här vokanalerna, varför blir de snedda? För jag kan tänka mig att, du som arkitekt, vad tror du som har hänt? Varför blir de... Ja, just det. Det finns en förklaring dels är Amsterdam byggt på pålar, ska jag vilja påstå. Alltså att det är en väldigt dålig grund att bygga på. Okay. Det är mycket vatten, då får du sättningar per automatik. Men om du menar att husen liksom lutar lite ut. Ja, men där finns faktiskt en praktisk förklaring. Okay. Om du har sett längst upp på de här husen, det är ju, detta var ju då affärshus eller helt enkelt handlare som handlade med Sydostasien till exempel, affärsmän som ofta hade då sin butik i markplan, och sen i det här huset bodde man gärna, och längst upp hade man sina lager. Så tittar du på de här smala husen, så längst upp sticker det ut en liten balk. Ja, jag har sett. I den balken sitter en liten travers, alltså en liten krok. Och för att få effekt av den så sticker ju balken ut, och så kommer den här kroken ner och så lyfter du upp ditt, så att säga, för att magasinera upp i där. Och därför lutar husen lite utåt. För att hade de lutat så rakt upp så hade de ju slått i väggarna och så vidare. Så de är byggda så. Och sen även när du ska flytta in i de här smala husen, några av dem är typ så här bara 2-3-4 meter breda. Du ska få upp ditt piano, säger vi, till andra våningen. Då kan du inte ta dem trappvägen. Utan då hissar du upp i de här krokarna. Och så för du in då dina möbler och annat genom fönsterna. Okay. Och du kan också ofta se att det är sådana här luckor för de här. Så det är bara ett packhus, helt enkelt, lager i de övre delarna. Så därför så lutar byggnaden ut. Så det är en praktisk sån detalj då som man... helt enkelt byggt det så. Ja, nej, jag trodde först att det var på grund av själva kanalerna, att de rör sig liksom. Ja, det ser man också att det finns sättningar. Vissa sådana här kvarter liksom lutar ju nästan ner så här. Så att nej, det är säkert sättningar också i och med att det är så mycket vatten och annat där. Okay. Men lutningen utåt av de här, det är faktiskt medvetet. Okay. Så du gillar ju arkitektur i New York, Los Angeles, Amsterdam. Finns det något favoritställen här i Gislaved, eller i Sverige då, som du anser den här byggnaden gillar jag, den älskar jag? Varför kom jag inte på det? Det finns väl absolut favoritplatser. Det finns ju platser och städer som har påverkat mig, och det är något enkelt som min barndomsstad Borås, den utvecklingen som Borås har varit med om de senaste 20 åren, ganska häftig faktiskt. Där finns ett antal byggnader som är oerhört uttrycksfulla, som är byggda i närtid. Göteborg finns också väldigt vacker, gammal arkitektur, men också en hel del nya spännande byggnader.
Vi har Oslo som ett exempel. Det var länge sedan jag var i Oslo för att erkänna, men jag var där på 90-talet en hel del. Också väldigt spännande uttrycksfull arkitektur. Helsingfors, en jättespännande stad. Också ett tag sedan jag var där, men även där på 90- och 00-talet har jag varit i Helsingfors. Och inte minst Danmark. Här i Skandinavien och i norra Europa så blir vi som arkitekter väldigt inspirerade av dansk arkitektur. Den är ofta så här välbalanserad, den är sparsmakad och den är ofta väldigt harmonisk och vacker. Mm. Så det är någonting, så åker man till Danmark. Jag var i Köpenhamn här och lämnade av min äldste pojk och hans fru för ett år sedan kanske. Det var precis före pandemin faktiskt. Och då tog jag en dag med mina mindre barn i Köpenhamn och tittade på fantastiska kvarter som man har byggt där nere vid hamnen. Mm. Så att Danmark är ett sånt ställe som är lätt att komma till och väldigt vackert och finns mycket fint att titta på. Hur kommer det sig att, vad tror du att danskarna är så annorlunda på det viset? Svårt att svara på, det är en tradition det här också. Vi svenskar är ofta resultatinriktade och pragmatiska. Vi är väldigt effektiva när vi tänker mycket ekonomi. Vi vill slimma och trimma allting. Jag skulle påstå det, därför är vi så duktiga på att göra bilar och flyg och all den kunskap vi har i vår region här. Det handlar om att vi är duktiga på att maximera nyttan. Och då kan det ju i värsta fall ske lite på bekostnad av upplevelse och estetik och den biten. Sen är det väl också så att när man utbildar sig till arkitekt i Danmark så gör man det på konsthögskolan. I Sverige utbildar man sig på tekniska högskolor. Mm-hmm. Så svenska arkitekter kan ju då riskera att bli mer tekniska, ha mer teknisk inriktning. Sen får man också fundera på vem är det som styr när man bygger. Är det arkitekterna? Ja, till viss grad gör vi det. Men det är ju den som investerar, den som vill bygga, som ju styr väldigt mycket det som också byggs. Mm. Vi pratade lite om det innan vi gick in här kring det här med att det är ju ingen idé att rita någonting eller ha en riktlinje eller en att kommunen säger att så här ska det vara om ingen har råd att bygga det. Så det är ingen idé att planera någonting som sen inte går att genomföra i ekonomiska termer. Då kan ju den planeringen utgå, det behöver vi inte göra. För det måste finnas en ekonomisk realitet i det vi gör. Mm. Har du haft något projekt som du har velat göra men det har inte blivit av på grund av själva ekonomin så att säga? Nu när vi planerar här i Gislaved så självklart måste vi. Det finns saker jag skulle vilja göra här, man säger så då, som ju inte går utifrån ekonomiska termer. Utan det här måste ju successivt vara långsamma små förflyttningar. Vi har ju nu tittat på hur vi ska utveckla både Gislaveds tätort och Anderstorps tätort i två olika visionsprojekt. Jag skulle önska att det gick att bygga imorgon. Att vi bara kunde säga, bygg här nu, där bygger vi hus där och hus där. Så. Men det går ju inte. Det är ju många tiotusentals små steg i rätt riktning för att få det här gjort. Varför tror du att det tar lite längre tid? Varför tror du att det tar längre tid? Ja, alltså det måste ju finnas. Ska du bygga ett bostadshus, säger vi. Mm. Så måste det finnas någon som när det är byggt ganska direkt flyttar in. Mm. Finns inte den kunden, det är egentligen busenkel matematik, finns inte kunden så går det inte att göra. Nej. Så gjorde man ju då i slutet av 80-talet, man spekulerade i kontorslokaler framförallt. Effekten av att man spekulerade i det var att man överbyggde. Man byggde ju hundratusentals kvadratmeter kontorsyta som ingen flyttade in i. Och vad hände då? Förr eller senare rasade ju det hela den planeringen. Och bygger vi en byggnad här nu som ju under tiden jag har varit här så har det byggts ett antal större hyreshus i första hand, eller bostadshus. Om inte någon hade flyttat in i dem, om det inte finns ett behov av det, så ska man ju följa och kan man ju följa att inte bygga dem. Så det hänger ihop med att det måste finnas en efterfrågan. Och vad är det då som skapar efterfrågan? Jo, det skulle ju kunna vara de. Om orten som man har är väldigt attraktiv, att folk flyttar dit per automatik. Mm. Eller att det finns företag som efterfrågar arbetskraft. Mm. Och är det så att man då får ett jobb så kanske man till slut vill flytta till den orten. Och då måste det finnas
en bostad att flytta till. Så att det här är ju inte någonting som, liksom man är beroende av olika faktorer i samhället för att kunna genomföra de här projekten. Så det går inte att bygga 4-5 hus här i Gislaved utan att det finns någon som ganska snart efter det byggt flyttar in. Men du är en av de som har flyttat in till Gislaved. Ja. För du nämnde innan att du tyckte om själva naturen, strukturen här i Gislaved. Mm. Men samtidigt är det många som flyttar ut. Vad kan kommunen göra då för att fler kan komma flytta in till Gislaved? För då blir det, som du sa innan, blir mer attraktiv, då blir det fler jobb och då blir det mycket roligare att bo här. Mm. Vad tror du man kan kommunen göra då? Eller som du? Det är en jättesvår fråga. Kommunen är en part i det. Sen är ju alla 30 000 andra invånare som bor på orten också en del i det här. Kommunen är naturligtvis den som har störst handlingsutrymme och som kan påverka mest genom att man i den här organisationen så att säga skruvar lite här och skruvar lite där och så kanske man kan få ett bättre resultat. Jag tänker att 2015 så var det ju en kraftig ökning av boende i Gislaveds kommun, mycket på grund av den flyktingvåg som var. Där har ju vi både kommunen naturligtvis, men också företagare och alla som bor i kommunen ett ansvar att se till att de här människorna som flyttade hit, högutbildade, superambitiösa människor, också kan få möjlighet att rota sig och bo här på orten. Och att man erbjuds arbetsmöjligheter och att det finns en anledning att stanna kvar. Och det handlar inte bara om att det ska finnas fina bostäder. Det hjälper ju inte om vi har fina bostäder om ingen har råd att flytta in i dem. Så allt det här är ju långsamma förflyttningar. Så. Vi bodde i Karlskrona då för när vi flyttade till Sverige. Då. Mm. Sen mina föräldrar hittade jobb här i Andersov och vi flyttade hit 88, 89 och sånt. Har vi bott här sen dess. Min stora syster bor i Göteborg, min stora bror kanske bor i Växjö. Men alla andra, och vi är många i familjen då. Ja. Så alla bor i Anders och Gislaved så vi och det, vi har inga planer att flytta därifrån. Liksom. Vi anser det är ju rätt bra ställen att bo i. Kanske man har inte den här alla de här roliga saker som finns i storstäderna, men man kan alltid köra bil dit och sen komma hem samma dag då. Mm. Innan vi pratar lite om de här favoritbyggnader som du här gissar, finns det någon som du gillar som är din favoritbyggnad eller Gislaveds kommun eller Gnosjö kommun eller Värnamo kommun? Ja. Det finns många jättefina byggnader, allt från äldre byggnader som liksom knyter an till den gamla tiden och förr, allt från kyrkobyggnader till andra typer av äldre hus då. Och sen finns det ju fina industribyggnader. Vi har ju en kultur här, åtminstone varit så tidigare, att man är stolt över sin industribyggnad och gör någonting väldigt fint utav den. Nere på Henja ut med Anderstorpsvägen finns ju ett antal industribyggnader som jag tycker är väldigt, väldigt fina. Även i Anderstorp finns ett riktigt fina industribyggnader som är byggda på säkert då 60, 70, 80-talet. Som håller väldigt hög kvalitet. Vi har tagit tillbyggnaden av musikskolan till exempel. Ihop med konsertsalen från 60-talet. Och Lundåkerskolan. Den blandningen som är där tycker jag är väldigt estetiskt tilltalande faktiskt. Ut med Storgatan finns ju ett antal praktfulla villor. Som också har väldigt höga så att säga, kulturhistoriska och estetiska värden. Det finns på väldigt många platser. Jag tänker att på något sätt man blir ju hemmablind. Det är en sån här väldigt vanligt fenomen att man blir hemmablind. Man ser inte allt det fina man har i sin egen kommun då. Men det handlar om att synliggöra det, tror jag. Vad är drömprojekt för dig? Vad är det som du skulle vilja gärna bygga eller vara med? Ja. Eller? För en byggnad kommer finnas hur många år? Ja, vad är något drömprojekt för dig?
Om jag tar utifrån rollen som jag har här nu då i kommunen, så är det ju att vi kan genomföra Gislaved 2040, det utvecklingsprojektet som finns då för att... 2040, vad är det? Ja, det kallas mötesplatsen vid Nissan. Det är en utveckling helt enkelt av bostadsbebyggelse i Gislaveds tätort. Och det handlar om att man emellan då egentligen nuvarande centrum, Järnvägsgatan, Stationsgatan, Stationsallén, ner mot Nissan ska helt enkelt kunna utveckla bostäder istället för att det där på de här centrala platserna ligger små industrier och annat. Och helt enkelt komma till så att Nissan blir en tydligare del av Gislaveds tätort. Ungefär som det ser ut vid Dalenparken idag. Att man fick även det på östra sidan av samhället, egentligen mellan Henja och centrum. Det är en sån dröm, och som vi ju drömmer att det ska bli av, och som vi också faktiskt jobbar hårt med nu att förverkliga då. Men det är de här många små stegen som måste tas då hela tiden. Har ni några planer för Gislaveds kommun? Några kan man säga, projekt som är på gång? Det jag nämnde nu, Gislaved 2040 kallar vi det. Det är en egentligen utveckling av Gislaved centrum. Kan bli så många, vi bereder plats för kanske så många som 800 bostäder i centrala Gislaveds tätort. Har ni några andra i, låt oss säga, Smålasten eller Anderstorp eller Busserit? Anderstorp har vi det som vi kallar Bro till bro. Och då är det området mellan Storgatan och Anderstorpsån. Där vi ju tänker att man ska utveckla kanske så mycket som 150-250 bostäder. Det är den ytan som ligger ner mot Anderstorpsån som idag består av industrimark i huvudsak då. Vilket område tänkte jag? Heter det Carlo-tomten pratar man ju om. Aha, och Atlas-fastigheten. Ja, just det. Som du, om du tänker ut med... Bakom Swedbanken, va? Kan man säga kanske. Ja, det gamla Swedbank, va? Nere vid Anderstorpsån, nere vid vattnet där är ju som en liten plan, eller en liten ganska stor planyta. Där tänker vi att man ska göra i framtiden kanske ha en trevlig liten park och sen att det då kringgärdas av bostäder. Och sånt här finns ju att titta på kommunens hemsida, och vi har varit ute och kört dialoger med både Gislaveds befolkning och Anderstorps befolkning kring de här frågorna då. Och sen i Smålandstenar har vi det som har varit lite på tapeten här nu någon vecka. Hagull-Tillbo-området. Det har varit lite artiklar i lokal media och sådär. Där det också handlar om en kanske upp till 200 bostäder. Centrumnära, egentligen Torggatans förlängning kan vi säga då. Så det finns sådana utvecklingsprojekt i huvudsak i de tre större tätorterna då. Men vi har också i Broary, nu gör vi en liten detaljplan för kanske upp till 15... 15-20 bostäder i närheten av, heter den Hästrasjön tror jag, i Broary då. I varje jobb så anser jag att det finns för- och nackdelar. Vad är fördelar med ditt jobb? Och så kan du också berätta, vad är nackdelar med ditt jobb? Ja, just det, och det har massor med fördelar. Det är, tycker jag, är det roligaste jobb man kan ha. Jag tycker det är ett fantastiskt kul arbete jag har. Och i stort sett varje arbetsdag innehåller nya moment. Jag får jobba med fantastiskt spännande kollegor i en organisation som jag tycker är dynamisk och väldigt utåtriktad. Så att det finns mycket positivt med mitt jobb. Jag får träffa mycket medborgare, många företagare. De mötena tycker jag är jättespännande och oerhört intressanta. Jag känner att jag i vissa lägen också får bidra med någonting. Jag får hjälpa till och jag kan ju ibland göra skillnad i vissa situationer. Det tycker jag är oerhört spännande. Sen nackdelen kan ju vara, jag vet inte riktigt vad det skulle kunna vara, att ibland gör man saker som kan missuppfattas eller feltolkas, eller att jag har varit otydlig i kommunikationen. Det är sannolikt att det är mer så då. Och att man ibland gör någonting som man uppfattar är såhär, wow, det här blir bra. Men reaktionen är att vad har du hittat på nu? Håller du på med? Det finns ju den baksidan också. Men jag tycker inte jag har så mycket negativt med mitt arbete faktiskt. Utan det är mest positiva grejer faktiskt. Så de ungdomar som tittar detta då, och de vill satsa på arkitektur, så de ska satsa 100% då? Ja, det tycker jag. Ja. Absolut. Och du anser att det behövs här? Eller finns det, hur ser det ut själva efterfrågan då?
Finns det för lite arkitekter, det finns för många, eller vad är frågan? Nej, var intressant fråga, för jag har bott några år på Gotland. Det också var stadsarkitekt inom regionen i ett år drygt bara. På Gotland med 60 000 invånare, ungefär knappt 60 000 invånare, så vill jag minnas det fanns runt 50-60 aktiva arkitekter på Gotland. Med andra ord, det gick en arkitekt på 1000 gotlänningar. Var det bra eller dåligt? Nej, vänta nu. Hur är det då i Gislaved för mig? Vi är 30 000 invånare här. Ja. Och mig veteligen så finns det inget aktivt arkitektföretag i Gislaveds kommun. Alltså en firma som har arkitekter och arkitektur som sin plattform. Utan man får söka sig till Gnosjö eller Värnamo. Jag kan ha fel, så då ber jag den arkitekten i så fall om ursäkt om det finns någon. Men det är inte många. Säg att det kanske knappt är en handfull. Vilket innebär att om vi skulle hålla den nivån som man har på Gotland, ja, då skulle vi ju ha 30 arkitektföretag här i kommunen. Men vi kanske har, jag vet inte om ens har någon, men några stycken. Ja. Så att det är ju en sån, så att på den här orten så finns det, skulle jag vilja påstå, borde vara så att det finns ett starkt behov av att få in arkitektkompetens på näringslivssidan, så att säga. Så behöver man inte vända sig till storstäderna, utan man kan hämta kompetensen här. Så att här skulle jag påstå att här finns det ett gap som någon måste fylla, min uppfattning. Sen finns det jätteduktiga ingenjörsföretag och annat, men de har inga arkitekter. Så att det tycker jag. Så att jag pratar ibland med, det var inte länge sedan, några veckor sedan, som jag pratade med gymnasiet, eleverna där, om att jobba som arkitekt och vilka uppsidor och fördelar det har. Och jag hoppas kunna inspirera de ungdomarna att faktiskt våga söka sig vidare. Det är bara, ja. Då får man söka sig till Göteborg, ja? Det är den närmaste, eller Jönköping. Göteborg, Lund, Stockholm, Umeå har ju utbildningssäten för arkitekter. Då. Ja, och sen de ungdomarna kan komma tillbaka och börja bygga gisslare då. Amen. Återvända sen när de har gått det här varvet som man ofta gör. Ja, för dem. Du, jag tänkte fråga dig om den här rondellen som finns borta vid Smålandia, köpcentrum. Den med pinerna. Vad ska den här framställa? Om du kan förklara lite, eller lite historia om den här. Precis, jag satt med i juryn för den. Är detta en 6-7 år sedan någonting ungefär som den uppfördes och man planerade fram den här. Jag kan inte all bakgrundshistoria, men den är ju omdebatterad. Stjärnfall som den heter då. Tänker jag då, vi pratade lite om det innan här också, hur ska den upplevas uppifrån eller från sidan? Min uppfattning är att jag har passerat den jättemånga gånger då när jag pendlade till och från Borås och Gislaved här. 2 gånger om dagen. Och jag uppfattar som att den ska uppfattas och upplevas i rörelse när man kör runt i den här lite märkliga ovala cirkulationsplatsen. Symbolen för den, för mig som jag uppfattar den, är att det här är en stiliserad bild av en skog med furor, alltså tallar. Finns ju precis i närområdet där. Som samtidigt då är sådär, vad ska vi säga, lite subtila i sin avbildning genom att de är gjorda i stål, rostfritt stål, lokalproducerade för övrigt. Och sen också sätter den ju Gislaved i ett sammanhang som är väldigt spännande. Och det är ju att Stjärnfall avbildar ju stjärnhimlen ovanför Gislaved. Vilket innebär att vi på något sätt sätter oss i ett sammanhang där vi blir en del av egentligen universum. Genom den här. Och jag har upplevt den här platsen i många olika skepnader. Det kan vara dimmigt, det kan vara solsken, det kan vara snöfall. Och jag uppfattar som att den i alla lägen så att säga har en varierande karaktär och upplevelse. Då. Så för mig så tycker jag att den här är en väldigt trevlig, intressant och händelse och skulptur, om vi kallar det så, eller konstverk. Och debatten som var kring Stjärnfall påminner väldigt mycket om den debatt som var i Borås kring Pinocchio. Okej, okay. Ja. Kan jag förklara lite? Ja, Pinocchio var ju något som kom till, kan detta ha varit typ mitten av 00-talet någon gång? Dök väl Pinocchio upp där 25-26 kanske.
Den var ju donerad i det fallet av näringslivet. Bara det var omdebatterat. Den kostade 11 miljoner kronor ungefär, vill jag minnas. Det var en donation ifrån näringslivet. Och de sa att här vill vi att den ska stå. Och kommunen tyckte det var bra. Och många boråsare rasade över det här tokeriet med att ställa dit en Pinocchio-staty. Vad är det för galenskap? Vad har det med liksom Borås att göra och varför gör vi det här? Det var ju både, alltså man rasade i tidningen med insändare och tyckte att detta var knasigt helt enkelt. Effekten av Pinocchio när den väl var på plats, det var ju att, precis som vi också pratade lite om här innan då, var ju det att när man kom till Borås så ville man åka och titta på Pinocchio-statyn. Och går man i närheten av Pinocchio-statyn en sommardag så är det folk där och fotar hela tiden. Pinocchio har ju nu blivit en symbol för Borås. Man pratar om Borås, Walking to Borås som den heter, så är det ju Pinocchio man ofta visar. Ungefär som Eiffeltornet har blivit en symbol för Paris eller ja, andra byggnader, lutande tornet i Pisa som är egentligen ett misslyckande som står där och lutar. Eller det är liksom en byggteknisk ett problem som står där men som folk vill titta på då. Och jag tänker att Stjärnfall kanske inte får den effekten. Mm. Men den har ju samtidigt blivit en symbol lite grann för Gislaved. Och jag tycker att den symboliserar framåtanda, att man vågar, det är en bygd som vågar och som vill någonting. Mm. Så jag kan se liknelse mellan de två olika händelserna då. Men ja, jag har bara en fråga. Men varför just Pinocchio då? Vad är det som förknippas då med Borås? Eller var det, ja, det är just det som är det spännande. Konstverk kanske inte behöver ha den kopplingen. Så. Man behöver inte det? Nej, det, för konstverk är någonting mer än bara, typ hade man nu skulle gjort någonting som skulle förknippas med Borås så kanske det har varit en sån här knalle som du har säkert hört talas om som gick runt och handlade med tyger på, ute på bygden. Eller en sömmerska som sitter och syr vid en symaskin, för det var ju det Borås var historiskt sett då förknippas med. Eller kanske en affärsman som skickar ut ett paket via posten. För det är också en postorder och så, som Borås har varit känt för. Men vad Borås är känt för nu, det är att man har så här uttrycksfull och framåtsyftande konst. Man har de här väggmålningarna som man har årligen, tror jag, som en liten fest kring att man då har muralmålningar, väggmålningar. Och sen att man då har konstverk att utställa som inte behöver ha någon koppling. Mm. Om du går till ett museum och tittar på konst så har ju inte all den konsten en koppling till orten. Utan det är konst för konstens skull, för att det är vackert att titta på, att det berikar och alltså, förädlar den plats där konstverket är uppställt. Så att jag kan inte riktigt säga att ett konstverk behöver ha den absoluta kopplingen. Det är det traditionella, att man ställer upp en general eller en kung eller något på en häst så där. Han grundade staden så. Men vi är ju en annan, vi lever i en annan tid nu där konst kan finnas för att det är vackert att betrakta. För här i Gislaved så har vi han som flyger på den här mattan då på Småland. Ja, just det. Men också den är kopplad till där man sålde mattor någon gång i tiden. Precis. Då. Kommer Gislaved eller har du någon idé att man kan bygga en sån här monument? Som har ingenting med själva Gislaved att göra. Eller vad tycker du att reaktioner kan... Vad tror du att allmänheten kommer att säga om just det då? Man säger att vi kommer att bygga något... Mickey Mouse. Jag vet inte hur man säger på svenska. Jag vet inte. Ja, någon symbol tänker du? Ja, vad som helst. Vad tror du att reaktion kan väcka då hos allmänheten då? Det är lite svårt att se att man skulle göra ett konstverk som är någon slags symbol för. Vi har den här jättefina Ronnie Pettersson-bilen här utanför Anderstorp. Den är ju en symbol för motorbanan. Mm. Då har ju den en tydlig koppling till en händelse eller en plats då. Och det var också någonting som jag växte upp med. Så när jag ser den här John Player specialbilen där så tänker jag ju på 70-tal, 80-tal när jag växte upp. Så den har ju en sådana kopplingar då. Det ska jag bara påstå egentligen är en sån grej som du pratar om där. Men att vi ska göra något sånt i Gislaved som vad skulle det då vara, ett stort jättelikt däck. Det känns lite märkligt. Eller en galosch eller jag vet inte.
Alltså det, på något sätt, konst behöver inte ha den här efterhärmade, tydliga kopplingen nödvändigtvis. Vi kan ta den här, som också har blivit lite en symbol. Vad heter den svenska tanten som står på Stortorget? Ja, just det. Ja. Den. Det är ju även där man passerar. Det är lite så här Pinocchio-känsla över den. Även om den inte var så kontroversiell. För den var kanske inte förenad med jättestora kostnader. Så är det ju där folk ofta ställer sig och fotar. Man ser, man liksom håller om den här tanten och så tar man en bild och så ser man kommunhuset i bakgrunden och sådär. Det är ju sånt som ju jag tycker berikar stadslivet på ett väldigt trevligt sätt. Och man funderar på, jo, den svenska tanten har ju naturligtvis funnits också i Gislaved. Och finns kanske fortfarande i Gislaved. Men den finns ju också i hela landet. Som person betraktas, så att säga. Men så det tycker jag är konst som liksom berikar stadslivet. Så. Och innan så pratade vi lite om den här rondellen då. Så att det var omdebatterat då. Vad var den största frågan då? Varför var det några var emot den och vissa var för den? Jag tänker att den var ju förenad med ganska mycket pengar. Så det alltid handlar om ekonomi då? Ja, jag tänker, man gör man någonting som blir dyrt, och det är ju skattemedel man tar. Det är klart att folk reagerar. Och tycker man att man får ett mervärde, ja, då blir man positiv. Tycker man att man inte får ett mervärde utan att man slänger pengarna i sjön, ja, då blir man negativ. Sen kanske man har svårt att se det långsiktiga mervärdet. Det här är ju en kostnad man lägger ut naturligtvis för att göra ett konstverk eller en byggnad eller en förädlad plats eller vad det kan tänkas vara. Men det finns ju kanske en långsiktig nytta. Pinocchio är ett sånt typiskt exempel. Den långsiktiga nyttan var att man satte faktiskt bokstavligen talat Borås på konstnärs- och skulpturkartan. Och vi har fått tiotusentals ditresande som bara åker dit för att titta på den fantastiska konsten i byn. Jag säger inte att vi kan nå dit här i Gislaved eller ens behöver göra det. Men det kan få sådana effekter. Och om än att det är en liten grad, så kan det ändå vara en intressant effekt då. Så det är klart att man blir upprörd om man inte tycker att man får ett mervärde. Du nämnde innan att Sverige har inte den här konstnärliga sätt att bygga då, som bland annat danskarna gör, eller fransmän, eller ja, spanjorerna då. Kan man göra som så att har det blivit så att man kan ändra den här liten då, att arkitekter kan bli lite mer konstnärliga, så att säga då, så att man kan bygga ju snygga och ja, attraktiva, eller kan man säga då. Så att ja, att låt oss säga, tar vi Malmö till exempel, den byggnaden, den här, vad heter den här byggnaden? Turning Tour. Så ja, den är ju, ja, den är ju känd. Ja, och jätteläcker. Ja, verkligen. Det är det. Ja, ja. Men om man kan bara bygga så här i andra orten eller andra städer då, finns det möjlighet att göra så? Eller är det för dyrt? Eller vad är, eller? Ja, absolut. Vi är inte emot om någon vill bygga uttrycksfullt och göra någonting speciellt. Och svenska arkitekter är ju lite berömda för att vara, som det heter då, funktionalister. Vi bygger och ritar ganska förenklade kåkar. Det är mycket så att säga, formen följer funktionen, brukar man tala om. Och det är vi ju som svenska arkitekter lite kända för att så här, koka ner och reducera byggnader till ganska enkla former. Men det finns inget som motsäger att man kan göra någonting annat. Och det finns en sån trend nu i Sverige och kanske också i världen, att man blir lite mer tillbakablickande, lite mer historiserande. Man romantiserar kring sekelskiftesarkitektur, och det finns ju något som heter arkitektupproret som är väldigt stort på sociala media. 40-50 tusen medlemmar i de här grupperna. En hel rörelse som ju pekar på svenska arkitektkåren och säger att ni gör alldeles för banal och enkel och tråkig arkitektur. Ni måste börja bli lite mer historiserande och göra det så vackert som det var förr. Vilka är det som säger så? Ja, titta på sociala medier, gå på arkitektupproret så får du se. Där finns det en uppsjö av olika så att säga, inställningar till hur man borde göra. Vad sådär de hette nu? De hette Arkitektupproret heter de. Arkitekt. Ja, titta på det. Det finns ju ett fint pris i Sverige som heter Kasper Sahlin-priset. Om man får Kasper Sahlin-priset så får man det som liksom det finaste priset som arkitekt som man kan få i Sverige.
arkitektupproret har instiftat något som heter Kasper Kalkonpriset, alltså något, de då pekar ut det fulaste huset i Sverige, vilket jag tycker i sig är lite trist, att man måste jobba på det viset, att man alltid ska peka på det som är fult. Så jag tycker det är lite märkligt. Det är grunden att man har en negativ inställning. Jag har lite svårt för det. Men så är det i alla fall. Vem var det som fick bästa priset förra året då? Och det kommer jag inte ihåg. Det var ju, det finns flera olika kategorier. Det är lite som en Oscarsgala för svensk arkitektur. Ah, okay. Vet, bästa bostadshus, bästa avvärden med offentliga byggnader och så vidare. Så jag minns faktiskt inte. Men vi vet du om Gisla vi har fått det? Eller någon? Nej, vi har inte, här i orten här så har det inte varit några sådana priser. Vi har ju däremot i kommunen så har vi årets arkitekturpris varje år som bygger miljönämnden har instiftat. Förra året delade vi ut det för 16:e året i rad. Så vi i kommunen ger pris till den byggnad eller plats eller vad det nu kan tänkas vara, lite olika kategorier har vi, som vi tycker är den plats eller byggnad som är bäst genomförd för varje år då. Och det delas ut av bygg- och miljönämnden, ett sånt pris. Mm. Så att vi vill lyfta fram det vi tycker är vackert och fint och så att säga, värt att ge beröm helt enkelt. Mm. Du nämnde innan att du tillsammans med en annan kollega då, ni startade en Facebook-sida. Ja. Kan du berätta lite om det och vad det handlar om? Det var en, jag och några kompisar på jobbet som faktiskt, vi är tre stycken som har gjort det och vi är alla hitflyttade utifrån. Okay. Vi är inte liksom födda här i Gislaved. Vi har flyttat hit. Vi har flyttat hit för vi tycker det är en fantastiskt fin ort. För oss är Gislaved egentligen som finast just nu, för det är det här vi tycker om och vi ser naturligtvis att vi ska förädla Gislaved med omnejd. Och vi blir så här lite ledsna över att läsa allt negativt som sägs. Vi tycker att det är trist att se att man hela tiden klagar på ja, allting egentligen. Och det gör oss lite, vi blir lite nedstämda av det och vi tycker synd att man inte ser allt som är fint. Och då vaknade tanken hos mig först här då för någon månad sedan att ja, men ska vi inte ändå lyfta fram det som vi gillar med Gislaved med omnejd? Det som är fint. Och då pratade vi lite om det och då väcktes den här tanken om en Facebookgrupp. Jag gör den helt på privat basis. Det är ingenting jag gör i egenskap av att jobba inom kommunen, utan det här gör jag som privatperson. Jag är privat. Ja. Så att det här är inget, det ska inte blandas ihop med min andra roll som jag har, så att säga, min yrkesroll, för det här är en privat grej helt och hållet. Och vi startade den i mitten av februari i år. Typ en månad sedan. Okay. Och vi är 1200 medlemmar i den nu. 1200 personer anslutit. Och fantastiska bilder visas på hur vår ort ser ut och hur fint det är i Gislaved och i omgivande orter och landskap då. Så kika på den sidan, gå gärna med om du vill. Vad heter sidan, sa du? Det heter Vi som gillar Gislaved. Vi som gillar Gislaved med omnejd. Så alla som gillar Gislaved ska vara med där och de som inte gillar det så. Alltså de som inte gillar den eller gillar Gislaved, jag tänker de får jättegärna vara med. Jag har inga problem med att de är med. Då får de en chans faktiskt att se allting som är fint. Det som är viktigt i den här gruppen är att surkartar och de som bara ondgör sig och säger dumma saker om hus och platser och vad det nu är, de gör sig inget besvär. Här håller vi en god ton och är trevliga mot varandra. Och man får gärna debattera och diskutera olika platser, hur det såg ut förr och hur det ser ut nu och hur det kan se ut i framtiden. Mm. Men man ska hålla en god ton och vara trevlig. Jag tänker att det här ska vara en sida som ska ge en feelgood känsla. Mm. När man bläddrar bland inläggen där så ska man få en känsla av att en skön känsla helt enkelt och få se vackra bilder. Och folk är ju så otroligt duktiga på att fotografera och lägger ju in fantastiska bilder. Så att titta där, det är allt från flygbilder som är helt magiska till solnedgångar, till bilder på byggnader. Och jag är lite sån här att jag vill med den sidan också testa lite. Vi har haft en lång diskussion om stjärnfall på den sidan.
med, tror jag, nästan 70 kommentarer under bilden där folk diskuterar då. Och det tycker jag det visar att folk i grunden är ganska positiva. Så att det här är en sida för dem som gillar Gislaved och som också kan och vill diskutera och visa upp orten. Finns det något gemensamt nämnare när det gäller just vad folk tycker då? Om just, låt oss säga den här med rondellen då. Ja, just det. Vad är det de tycker det är bra med den? Vad säger de? Jag menar, jag kan tänka mig att du kanske läser inte allt då, för det kommer all blandat då, positiva och negativa. Eller gör du det? Jag läser allt. Du läser allt. Jag tror jag läser varenda rad på den sidan. Men sen om jag orkar hålla på så var så intensiv, det vet jag inte. Men jag får se. Än så länge tycker jag det är så spännande. Och uppriktigt, är det någon som ondgör sig eller skriver någon ful kommentar eller säger att det är synd och skam eller att det var det dummaste någon gjort, så tar jag bort den kommentaren. Du tar bort den? Ja, den är inte hemma där. För då plockar jag faktiskt bort dem. Du plockar bort dem? Ja, jag tycker man ska hålla, om man anser att man inte håller god ton eller så att säga grunden, försöker vara konstruktiv. Man kan vara negativ, men man kan ju samtidigt vara konstruktiv. Och liksom fundera lite på vad kan man göra istället, varför har det blivit på det här viset. Och komma med idéer. Så jag vill att man ska här vända den goda, positiva sidan till. Så det finns ett antal som sådär uttrycker sig väldigt plumpt och då plockar jag faktiskt bort det. Det är ju så att det är min och mina vänners grupp. Okay. Vi har ju full rådighet över vad vi vill ha för klimat i den. Så att. Är det många som är... Om vi säger procentuellt då, hur mycket negativ kommer in i den här? Väldigt, väldigt lite än så länge. Okay. Väldigt lite. Det har ju varit hundratals kommentarer under bilderna. Bara några stycken. Så att jag har redigerat bland 10 kommentarer totalt. Så, inte mer. Så att i grunden, gruppen heter ju Vi som gillar Gislaved. Mm. Då kan man ju inte sitta där och ondgöra sig över allting. Då är man ju inte hemma i den gruppen, tänker jag. Nej, men kritik kan man alltid ha eller en åsikt. Ja, kan man absolut. Definitivt. Det uppmuntras. En åsikt, absolut. Det måste man ha, men man ska inte använda ett språkbruk som är nästan lite hatiskt eller hetskt. Mm. Eller där man har en ton som är nästan lite kränkande. Då tycker jag att då är man i fel grupp. Då får man vara i en annan grupp och undgöra sig, tänker jag. De här positiva åsikter som du läser då, tar du också upp de här i ditt jobb, liksom att du, ja men det han skrev, det har han rätt i. Det, ja, just det. Eller nej, han snackar bara bullshit. Ja, just det. Eller, ja, jag vet inte. Det är en jätteintressant fråga, för gränsen mellan mitt jobb och min fritid, den är ju oerhört flytande. Det är så att paradoxen här är när jag sitter och jobbar på i kommunhuset och sitter där och skriver och tänker och ritar och skissar och pratar om möten hela dagarna. Och sen när jag checkar ut så klickar jag på min telefon och säger nu stämplar jag ut. Och så går jag ut ur kommunhuset. Då går jag in i det arbetsmaterial jag har. Så min promenad från kommunhuset hem, då går jag i det råämne som jag jobbar med. Jag jobbar ju med staden, den fysiska miljön. Så att gränserna flyter in, så att jag slutar ju egentligen. Jag får åka utanför kommungränsen för att jag inte ska jobba i princip. För fort jag rör mig inom kommungränsen så har jag ju hela tiden perspektivet. Min roll med mig. Men jag är också privatperson. Så jag är ju inte bara stadsarkitekt. Jag är ju det när jag är instämplad. Så att säga. Så den gränsen mellan å ena sidan arbetet, uppdraget och mitt intresse, precis som vi pratade om innan då, den är ju väldigt flytande. Vilket innebär att när jag är färdig på jobbet och går ut, så går jag ut i det som är mitt. Det är ju det jag jobbar med. Jag jobbar ju med stadsmiljöerna. Med kommunens fysiska miljö så. Så att ja, det är klart att jag, vem jag än pratar med när jag pratar med er här idag, innan och nu, så får jag ju med detta som ett, så att säga, som ett ämne i mitt, liksom ett inspel i min vardag som stadsarkitekt. Kan man säga att det är din passion då, det är ditt jobb, ditt... Ja. Så du tänker liksom, ja, när du är ute kanske, när du åker till Paris till exempel och ser lite byggnader och du säger, fan jätte, ja, ja. Ja, men jag kanske borde ha gjort så här istället. Det är så arkitekten, man åker till städer, vi får ju ofta ont i nacken för vi går ju så här hela tiden och tittar. Men låt oss säga, när du, om
när du åker till Stockholm då, och du ser ett hus eller en byggnad, ja, och säger, men det är jättefint, men jag hade kanske gjort på det viset. Har det hänt för dig då? Ja, det gör du hela tiden. Sen är jag i grunden så positivt inställd till när någon vågar göra någonting annat och någonting nytt och vågar liksom tänka lite på ett annat sätt och vågar ta ut de svängarna. Så att jag kan absolut se hus som jag tycker är, som jag inte gillar, som jag tycker ser tråkiga ut eller fula då, om man använder det uttrycket. Så att det är klart att man kan se att man kan vilja skruva lite på det, men ofta tycker jag det mesta man ser är bra och fint och fullgott. Jag tänker, jag har ju suttit själv vid ritbordet i många, många år och gnuggat och ritat och skissat, och jag vet vilket jobb det ligger bakom det vi ser produceras här ute, både här och i omvärlden. Mm. Som du har säkerligen märkt att många städerna bara liksom att man flyttar lite utanför de här köpcentrum. Mm. Vad tycker du om den perspektiv att man har bara liksom, för centrum bara liksom, vad finns i centrum nu för tiden? Finns restaurangen, café, lite sådana. Men vill man ut och handla då får man alltid handla lite utanför. Och det märker man också, jag gissar då, att de bara bygger små länder köp. Vad tycker du om den konceptet? Är det någonting som du tycker är bra, man bygger utanför? Eller? Ja. Nej. Jättebra fråga. Om jag fick bestämma allt själv i hela världen och fick bara säga, nu Sven får du trollspö. Så. Du kan vara gud. Ja, jag hade haft det så bara så här, slip, så hade allting ordnat sig. Då hade jag faktiskt gjort som så att alla de här externa, inte alla, men vissa av dem får förödande effekter. Men samtidigt, jag tänker förödande effekter på hur en centrumkärnor utvecklar sig. Vi ser ju det också faktiskt i Gislaved. Effekten av att handeln har en annan karaktär än vad den hade under 50, 60, 70, 80 och 90-talet. Där vi då flyttar ut handeln ifrån centrum. Och det är ju faktiskt vi, du och jag, våra familjer och alla som vi känner som bidrar till detta. Det är inte så att det är någon annan som handlar på externa köpcentrum. Det är du och jag som gör det. Så det är vårt beteende som styr. Mm. Det är vi som efterfrågar den här typen av lite billigare, mer så att säga, enklare att handla. Det är vi som efterfrågar att ta bilen till de här platserna. Så att i grunden är det ju vårt beteende som har styrt, det går ju naturligtvis hand i hand. Det finns handlare som vill tjäna pengar, sälja billiga varor, och det finns vi som vill köpa billiga varor. Så det är vi som gör detta. Om vi ställde våran bil på garageuppfarten och säger att jag ska handla alla mina varor centralt i Gislaved, så plötsligen så kommer ju handlarna säga, vänta nu, efterfrågan om den här typen av varor. Oj, då måste jag skaffa in det. Men vi gör ju inte det längre. Vi väljer ju att åka till de här stora drakarna i Ullared till exempel. Vi väljer att åka till A6. Vi väljer att handla på andra ställen. Men om alla Gislavedsbor sa, jag ska handla i min orts centrala del. Det finns ju då av förklarliga skäl inte alla varor där längre. Mm. Men om man fick en sån långsam förskjutning att vi faktiskt gjorde det. Att vi köper våra sportartiklar i den lokala sportbutiken. Att vi handlar presentartiklar i den lokala presentbutiken. Att vi köper böcker och teknik lokalt. Då får det ju inte de här externhandeln den effekten då. För du har ju gamla, vad heter det? Gamla Konsum i centrum. Det är byggnaden. Jag vet inte hur gammal den är, men den har stått tomt rätt länge. För att det finns en kläder för Kappal finns Kappal, det. Ja. Men annars så är det ser rätt så tomt där i centrum då. Alltså sådana byggnader som, men vad tycker du själva arkitektur och de här byggnaderna ser väldigt enkel, eller lägger de något tid för att skapa de här, eller vad tycker du? Tänker du på externhandeln? Ja, det tänkte. Det blir ju ofta nyttobyggnader, alltså väldigt förenklade byggnader. Det blir ju enkla hallar, platta på mark, stålkonstruktioner och sandvichväggar och så en stor logga och någon grå eller gul eller blå eller vad man gör den. Det är ju väldigt enkla byggnader.
Och de byggs ju för att vi ska kunna handla varor billigt. Då kan man inte bygga, kanske man inte har råd och ens vill bygga köppalats som är vackra så att säga. Men det finns ju väldigt fina och uttrycksfulla externhandelsplatser. Det finns i Halmstad bland annat och även i Jönköping. Så det är ju där man ju tänker lite mer på kundens upplevelse av själva handelsplatsen. Då. Men de tenderar till att bli väldigt enkla och förståeliga skäl. Där handlar det om att man ska hitta ekonomiska lösningar helt enkelt för att kunna sälja varor billigt. Men tror du där kan man ha en bra samarbete mellan en konstnär och en arkitekt och en byggfirma, då får man ett lite absolut finare, snyggare byggnad. Finns det sådana här som gör det, som du känner till? Jag tänker samarbete, precis som du är inne på, byggherren, det är ju den som bygger, den som ofta har pengarna då, eller som har pengarna. Och de har ju en vilja att göra någonting och då kan de välja att knyta till sig den kompetens de vill. Och i den bästa av världen så knyter man ju till sig en duktig arkitekt som tänker på estetiken och upplevelsen. Också i den bästa fall så knyter man till sig någon med konstnärlig förmåga. Ofta är det ju arkitekter, men det kan ju vara någon konstnär som du säger. Och att man liksom smälter samman det här så att man får en byggnad som både är funktionell, den är intressant och estetisk, men den kanske också har vissa konstnärliga värden. Jag kan inte på rak arm berätta om något sånt konkret exempel här, men jag kan tycka till exempel om vi tar Musiktorget i Gislaved med konsertsalen, den vita 60-70-talsbyggnaden. Mm. Vi har Flamenco som den heter, den här lilla statyn eller figuren som står på torget. Vi har den fina träbyggnaden, svarta byggnaden med musiksalen där. Och vi har det gula gamla huset som ligger där. Den miljön ihop med träd och gatubeläggning och annat uppfattar jag som estetiskt tilltalande. Som också då har så här konstnärliga inslag. Mm. Så att det finns också hos oss, fast kanske i en mindre skala. Så. Fast kvaliteten kan vara lika hög. Men absolut, samarbete med olika kompetenser och olika då, hur säger, konstnärer då, med den förmågan. Absolut jätteintressant. Och det står var och en fritt att göra det. Det är ingenting som kommunen kan tvinga på någon att göra. Vi kan uppmuntra att man gör det. Så de så man kan göra det, de här byggfirmen som där ute, att man kan ju blanda lite med... Ja. Eller, absolut, det står de fritt att göra det faktiskt. Mm. Finns några exempel, jag tycker glashuset uppe på Gisle där vi har dans och annat och vi har restaurangen Matkulturen heter det, ligger där. Är också ett fint exempel på glashuset. Ja, just det. Med de här pelarna som dansar fram där. Jag tycker den byggnaden, trots sin ganska så här strikta form, ganska en byggnad som kan upplevas lite vass sådär, så är den fortfarande lekfull, den har en färgsättning som gör den spännande, den jobbar med ytor som är slutna och öppna, pelarna som dansar fram där, så jag tycker den är intressant, lekfull och ett gott exempel på vad man kan göra på det lokala planet för att fortfarande liksom ha de upplevelserna kring färg och form och estetik då, levande. Var du också inblandad i den här projekten eller? Nej, det kan jag inte påstå att jag var. Jag var ju med och gjorde en bedömning av själva bygglovet. Men där är ju kommunens fastighet- och serviceförvaltning, måste det ha varit, eller fastighetskontoret kanske rätt på den tiden. Mm. Och den konsulten man valde som gjorde ett jättefint jobb. Nu har man byggt färdigt den sista etappen, så nu är liksom byggnaden klar. Jag tycker det är ett fint exempel. Även Gisle eller Gärdesskolans och bibliotekets entrébyggnad där tycker jag också är en väldigt intressant och spännande byggnad. Mm. Förr så pratade vi lite om varför inte Gislaved växer som andra städer och sånt. Ja. För när vi kom hit 88, 89 så det har alltid varit samma antal människor som bor här. Men sen så nämnde du också att den här med att man måste ha varför vill människor flytta hit? Vad är den andra anledningen att inte göra, att inte växa som
Det är jättesvårt. Jag har egentligen inget sådär jättetydligt svar på det, varför vi inte växer. Men det handlar om att platsen som man flyttar till eller stannar kvar på och kanske återvänder då som ungdom, den måste ju ha kvaliteter, den måste möjliggöra för dig att utvecklas som människa, din familj ska kunna utvecklas, dina barn ska kunna växa upp tryggt och man ska kunna ha en inkomst, ett bra jobb och kunna försörja sig. Mm. Så de ingredienserna måste ju finnas. Så min uppfattning är att förutsättningar på den här platsen är väldigt goda för det. Vi har ett näringsliv som ju är väldigt rikt och varierande. Så det finns ju industrier och företag att jobba på. Så att, och det finns gott om plats dessutom att bo på. Vi har ju oerhörda arealer med skogsmark om man nu vill bo lantligt eller utanför tätorterna. Vi har på varje tätort möjligheter att bygga villor om man vill det. Vill du ha en villa i någon av de olika tätorterna, en kommunal tomt, så finns det. Och det byggandet har ju ökat på senare tid, så att vi håller på att ta fram nya tomter för villabebyggelse då. Så att förutsättningarna för att faktiskt ha ett gott liv finns ju här i Gislaved. Så att det är frågan om vad är den avgörande faktorn att man liksom stannar kvar och att man väljer att utvecklas här och kanske bilda familj och så här bidra till att vi blir fler då. Det är nog många som frågar sig vad den liksom yttersta valet man gör, vad är det som påverkar det då? Så det är många faktorer. Det är det, va? Ja. Mm. För ett par år sedan så hade vi den här debatten med simhallen. Ja, just det. Det skulle byggas en simhall mellan Gislaved och Anderstorp. Ja. Var du också inblandad i det projektet eller var det... Kan du berätta lite vad som hände och varför det inte blev av? Eller är det fortfarande på gång? Eller? Diskussionen om ny simhall pågår fortfarande. Men det finns ganska färska utredningar kring lokalisering och annat som är gjorda här nu under 2020, vill jag minnas att detta var. Så diskussionen fortsätter ju. Var ska simhallen ligga och hur får vi resurser för att bygga den? Att bygga en simhall, då talar vi ju alltså om ett projekt på kanske 300 miljoner kronor. 300 miljoner? Ja, minst. Oj. Ja, vi pratar mycket pengar. Men då snackar vi en jättefint anläggning då. Ja, det som jag har sett som har legat som så här på skissstadiet är ju, om det blev av, så är jag bara wow, vilken tillgång för kommunen och för hela omlandet kring Gislaved. Kan bli en jättefin anläggning, verkligen. Men om man bygger och det blir av då, de här simhallar som finns i Gislaved, Anderstorp och Smålandsstenar, kommer de försvinna då? Eller? Jag tror väl att den i Smålandsstenar, om vi ska vara lite krassa här nu, är redan borta. Det är redan borta. Ja, den finns väl inte kvar. Där byggde man ju Nordin Sportcenter istället. Okay. Man fick ju en jättefin sporthall där. Den i Anderstorp drivs väl lite nu under privat regi. Den simhallen som är där. Privat initiativ. Ja, alltså en kommun av Gislaveds storlek med 30 000 invånare har nog svårt att bära, eller har svårt och klarar inte av att bära tre stycken simhallar rent ekonomiskt. Som vi har pratat om lite innan, det är ingen idé att vi planerar för någonting vi inte kan genomföra och bibehålla och också kunna sköta och drifta. Och den simhallen vi har nu i Gislaved, den är jättebra på många sätt, men den är också väldigt sliten. Så den behöver ju på något sätt antingen rustas upp eller ersättas. Så det här är ju så här kommunalekonomi på hög nivå. Hur gör man detta på bästa möjliga sätt då? Mm. Men om detta blir det är du som kommer att vara med i projekten då? Planera lite, bygga eller rita? Nej, jag ritar gör jag inte. Jag finns ju med i själva så här planeringen av var är den lämplig att placera, vad får kommunen bäst effekt av en ny simhall. Det här är vår fastighet- och serviceförvaltning som gör detta ihop med fritidsförvaltningen och kanske ytterligare någon. Och som då anlitar duktiga konsulter, praktiserande arkitekter som ju har ritat sådana här anläggningar för. Som hjälper kommunen helt enkelt att fram de ritningar och handlingar som krävs. Mm. Och sen finns jag med i ett hörn och jag kan få gäller simhallen, gäller många andra projekt, jag kan få ett mejl eller på något möte med någon
får jag en bunt ritningar och så tittar jag på utifrån massa aspekter, färgform, material, funktion, och så kommer jag med mina kommentarer kring det. Att jag kan se att vissa saker inte funkar eller vissa saker är fantastiskt bra. Så det är liksom min roll att vägleda och ge råd hur man får en optimal lösning utifrån platsens förutsättningar, utifrån vad kommunen vill ha då. Mm. Så att jag sitter ju inte och jag får helt enkelt inte göra det. Det vore märkligt om stadsarkitekten sprang runt och ritade hus i kommunen. Nej. Det är inte min uppgift. Den paddelcentrum heter så, va? Var du också inblandad i den, eller fick du, eller för det var, ju kommunmark. Den just det, tänker du på den i Henja? Ja. Ja, den som är ganska nyligen byggd. Ja, ja. Det var ju kommunal mark som då ett företag som var intresserad av att bygga lagerhotell och en paddelhall. Alltså vi hade lite olika alternativ. Sen landade vi i att det blev den placeringen som det blev nu. Det där. Så där är jag ju med ihop med mark- och exploateringsavdelningen och tittar på platser som är lämpliga. Och där har vi en särskild process i kommunen för det här arbetet då. Vi tar emot företagare och så hjälper ju dem att hitta rätt lokalisering. Det där, mm. Men sen har de själva stått för alla ritningar och handlingar och sådär. Så vi bidrar ju med att vi ska hitta, om vi har en lämplig plats så har de möjlighet att förvärva den och bygga på den. Okej. Är det andra, finns det nya projekt på gång som gissar just som just ja, den typ av verksamhet? Det finns hela tiden, alltså det byggs ju, och det är sånt som man lite grann sker sig lite utan att man märker det, men företag bygger ut hela tiden och lägger till några tusen kvadratmeter lager, yta eller produktionshall. Ta en sån sak som Byggmax som kom hit för ett antal år sedan. Det tog ju lång tid innan de hittade rätt lokalisering. Det hjälpte ju kommunen till att hitta den här platsen som de är på nu. Det finns förfrågningar hela tiden på nya etableringar. Vi jobbar med en utökning av Smålandia, trots det jag sa innan kring externa köpcenter och effekten av dem. Mm. Så finns det en efterfrågan om att utveckla mer handel runt Smålandia. Så där jobbar ju kommunen med att skapa ny mark för det. Mm. Så vi hela tiden har vi förfrågningar, och det är allt från att man vill bygga bostäder till att flytta hit industrier, verksamheter. Så att det är kontinuerlig stridström av detta. Ja. Men samtidigt är det som så att man vill kanske bygga lite abstrakta byggnader, eller vad säger du? Ja, lite så här uttrycksfull arkitektur, någonting som sticker ut. Det är kanske inte jättevanligt, men det finns ju exempel på det också. Framförallt villor finns ju här som privatpersoner har byggt som är helt magiska. Man är väldigt mån om sitt hem och bygger fantastiska bostäder, och framförallt villor då. Jag tycker det som byggs i Smålandstena nu, byggs ju ett 8 våningar högt hus mitt i centrum, Smålandstena. De är väl uppe i 6-7 våningar nu och håller på att bygga. Det är en byggnad som jag uppfattar har goda estetiska värden, alltså en byggnad som ser lite spännande och intressant ut. Den är inte på något sätt sådär supermärkvärdig, men den är heller inte förenklad och fattig i sitt uttryck, utan är, som jag uppfattar det, jättespännande. Den Facebook-sida, den som du skapade, vi som gillar Gislaverde. Mm. Du nämnde innan att det var många som klagade eller hade lite åsikter. Vad kan en invånare göra i Gislaverde så att det ska bli bättre då? För alla kan ju klaga, men det är ingen som gör någonting åt det. Om du säger till mig, men det är första reaktion, det är ju, ja men klaga inte, gör någonting. Vad kan jag göra då för att göra det Gislaverde lite mer attraktiv eller understopp? För mig handlar det väldigt mycket om mindset, alltså hur man är programmerad och hur man väljer att vara. Man kan välja att se allting från den mörka sidan. Man kan välja att bara peka på det som är fult. Det är ett sätt att göra det på. Jag vet inte om någon blir lyckligare det, jag tror inte det. Man kan välja leta fram det som är vackert och tilltalande och det man gillar, och så kan man välja att fokusera på det. Och det, jag uppfattar som att jobba med det jag gör, så är det mycket enklare att titta på det som är bra och så jobba utifrån det goda, än att fokusera på det som är dåligt och så jobba utifrån det. Och då tänker jag att om vi är 30 000 invånare i Gislaved och vi har 25% som bara fokuserar på det dåliga,
och bara kommunicera det som är, för det finns saker som inte är fullgoda här också naturligtvis, självklart. Och bara kommunicera det med sin omvärld, då blir ju inte Gislaved attraktivt. Men om man kan få oss att tala gott om orten. Jag kan återvända till Borås som ett exempel. När textilindustrin vek, tiotusentals människor förlorade jobbet på 70-80-talet. Då var det ingen som talade gott om Borås. Det finns till och med en sång om hur eländigt Borås är som jag tror Galenskaparna gjorde. Som beskriver hur kass Borås är. Och det regnar, du vet, det är nedlagda butiker och tomma lokaler. Det var ju trauma för Borås. Som man sen vände genom att man ändrade mindset. Och idag är ju Borås blomstrande på många, många sätt. Jag tänker att samma resa kan man göra i Gislaved. Men det handlar om att Gislavedsborna också tar sig kraft och tid och vill kommunicera något gott. Så det tänker jag, det är det första man kan göra. Ändra mindset helt enkelt. Kan du ge några exempel då? Hur kan man ändra sin mindset? För, okay, ja, istället för att titta på någonting så här, åh, den här Köpmangatan tar vi som exempel. Det var så sjukt mycket bättre förr. Varför är det inte som det är förr? Det här är kast det som är här. Så kan man ju säga. Mm. Och förr var det ju en vanlig gata med affärer vid sidan av dem. Och jag vet inte om det är så mycket sämre idag. Sen finns det utmaningar med den platsen naturligtvis. Men att man kan fokusera ändå på det som är fördelen, det som är positivt då. Tänker jag kan vara ett bra sätt. Och sen att om man vill bidra till utveckling, ja, då kan man ändra kanske sitt handelsbeteende. Hur väljer man att köpa grejer? Köper man på nätet eller åker man till externhandeln eller åker man till och med utanför orten och handlar? Mm. Om man bara säger så här, var femte vara som jag köper till familjen ska vara köpt lokalt. Så. Mm. Av vad det nu är för någonting då. Då bidrar man ju. Eller man, jag har som mindset att egentligen allt jag köper här ska vara så lokalt det går. Mm. Sen ibland gör jag ju det också naturligtvis. Till mina barn köper sneakers på nätet och kläder på Zalando och allt vad det är. Absolut. Men huvudutgångspunkten är att man ska handla det lokalt. Mm. Då bidrar man ju till så här ortens handel då. Alltså jag håller med dig fullständigt, men som du nämnde innan, många tänker just på den ekonomiska sidan då. Ja, det är ju det då. Ja, man lägger pengarna där man vill, det vill jag lägga pengar på då, så att säga då. Om någon vill nå dig eller kontakta dig, om du har några frågor, är det Facebook-sida som gäller eller kan de kontakta dig på Gislaveds kommun? Jag tänker att i min roll som stadsarkitekt så söker de mig på Gislaveds kommun. Det är det enklaste. Ring i kontaktcenter där eller mejla mig. Och då är jag öppen för alla tänkbara diskussioner kring stads- och samhällsutveckling. Så. Sen rent privat så finns jag ju också nå på sociala medier annat om det är så att man vill det. Sen smälter ju som sagt var de här rollerna lite grann ihop. Och jag är väldigt för dialog och diskussion och om man har någonting man undrar, så är det bara att kontakta mig. Mm. Och vad heter hemsidan nu igen, så de som har inte hört den? Har du tänkt på Facebookgruppen? Vi som gillar Gislaved med omnejd heter den. Mm. Och alla är välkomna att ansluta där. Det är bara bli en del av gruppen och den gemenskapen som finns där. Ja, men det låter jättebra. Ja. Men tack så jättemycket Sven för att du kom. Och hoppas vi kan synas igen om ett tag då. Nej, men tack för att vi fick komma hit. Jättespännande. Tack själv. Säger vi så. Tack så länge. Hej. Vad tyckte du? Jo, det var väl spännande. Jag har ingen aning hur lång tid det har tagit. En timme och en kvart. Oj, är det sant? Ja. Men när samtalet är intressant, det är ju roligt att höra liksom.